Hej och välkommen till Hank's True Barbecue. Jag tänkte vi skulle prata om ett recept som man hör talas om ganska ofta, som kallas beer can chicken eller ibland coke can chicken. Egentligen går det ut på att det ska vara ett kul sätt att tillaga kyckling, för man tar en sån här ölburk helt enkelt. Och kycklingen som ni ser har ju en ganska stort hålrum här, och då ställer man kycklingen på burken och så får den stå så på grillen. Tanken med det är att det ska ånga av massa öl och sätta smak på kycklingen under tillagningen. Frågan är det en bra idé eller inte? Ja, häng med in så ska jag visa en sak. Så, nu har vi kommit in. Här har vi burken med oss, och nu har jag fyllt den med hälften vatten, för jag tänkte det är samma sak som öl, vilket det i praktiken är. Jag tänkte att vi ställer in den i ugnen på 150 grader och sen så väntar vi och så ser vi hur lång tid tar det innan vätskan kommer upp i så pass hög temperatur så att den börjar ånga av. Så jag ställer in den här. Och så väntar vi en stund och så återkommer jag och så kollar vi tempen om ett tag. Så nu har det gått 40 minuter precis. Vi tar väl ut och kollar tempen på vattnet, så ska vi se hur det ligger till helt enkelt. Det är väldigt bra att ha en tjock svetshandske. Man vill inte bränna sig. Sätter ner termometern och så får vi se. Nu har den satt in i 40 minuter och en hel kyckling tar cirka en timme. Så då är frågan, ställer man in den här, då vill man att den ska börja koka eller ånga av på en gång. Och som sagt, nu är den uppe i 80 grader lite drygt. 80, ja, snart 90. Men om man betänker att det tar en timme att göra en hel kyckling och fortfarande efter 40 minuter så har vi inte kommit upp mer än i cirka 90 grader, så inser man att här kommer inte hända någonting. Dessutom är det så att sätter man en hel kyckling på den här, en kall kyckling, så kommer den att kyla ner ännu mer, så det kommer ta ännu längre tid för att få upp vätskan i rätt temperatur. Så det här funkar inte alls. Dessutom så är det ju så att om man väger den här burken före, man tar en helt vanlig hushållsvåg, ska jag komma åt, stänga. Ställ burken på och väg exakt mängd vätska, så kommer ni se att den väger x antal gram. Efteråt så tar man ut den och väger samma sak, och vad man kommer att se då är att den väger mer, för att vad som händer är att när kycklingen blir varm så kommer det att rinna ner en massa köttsaft och fett och lägga sig som ett lock på burken, så det kommer att förhindra avdunstning ytterligare mer. En tredje grej som gör att det inte funkar alls är att mängden smakämnen i burken är ju säg några miljondelar jämfört med all mängd vatten. Och skulle det nu faktiskt ånga av ordentligt så kommer den pyttelilla mängden smakämnen som finns där att försvinna ut och upp så snabbt så att det skulle aldrig hinna sätta någon smak på det hela. Så jag tror vi kan 100% avfärda det här som trams helt enkelt. Finns det någonting som är bra då med det här? Ja, faktiskt är en sak. Och det är att tillaga kycklingen upprätt. Men för att göra det så använder man ett sånt här ställ istället. Och det här har jag köpt för sig 60 spänn. Det kostar inte många kronor. Det här kanske inte det bästa. Men poängen är att när man ställer kycklingen upp så är det ju så att då ligger den inte på sitt skinn någonstans. Och det gör ju att man får ett krispigt skinn runt om, vilket är bra. Dessutom så sätter vi bakbenen eller låren kommer ju hamna nedåt, och de tål ju typiskt lite mer värme och framförallt behöver lite mer värme än de tunnare delarna på kycklingen. Så det här är det ultimata sättet tycker jag att tillaga det. Dessutom får man en luftgenomströmning även under och igenom hela kroppen, vilket gör att man får en jämnare tillagning hela vägen in. Så det är som sagt bra att tillaga den upprätt stående, men skippa burken för det är bara påhitt. Vill man hitta mer information och kul recept annat så är den här boken jättebra. Köp den i bokhandel på nätet. Kul att ni kollar.